Säga. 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 Ursäkt. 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 Studerande. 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 Cykel. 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 Enorm. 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 Examen. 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 Äta. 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 Lätt. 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 Penna. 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 Måla. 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 Säga. Säga. Ursäkt. Ursäkt. Studerande. Studerande. Cykel. Cykel. Enorm. Enorm. Examen. Examen. Äta. Äta. Lätt. Lätt. Penna. Penna. Måla. Måla. Mor. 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 Svag. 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 Lim. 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 Låna. Låna. Låna.
Låna. Törstig. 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 Gammal. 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 Kök. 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 Strumpor. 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 Potatis. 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 Göra. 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 Mor. Mor. Svag. Svag. Lim. Lim. Låna. Låna. Törstig. Törstig. Gammal. Gammal. Kök. Kök. Strumpor. Strumpor. Potatis. Potatis. Göra. Göra. Bok. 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 Fånga. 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 Dryck. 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 Spela. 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 Näsa. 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 Varm. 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 Godis. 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 Jacka. Jacka.
Jacka. Jacka. Bomba. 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 Gym. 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 Bok. Bok. Fånga. Fånga. Dryck. Dryck. Spela. Spela. Näsa. Näsa. Varm. Varm. Godis. Godis. Jacka. Jacka. Bomba. Bomba. Gym. Gym. Ner. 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 Bröst. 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 Hemlighet. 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 Brandman. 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 Hitta. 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 Igen. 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 Se. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Klocka. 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 Ton. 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 Ner. Ner. Bröst. Bröst. Hemlighet.
Hemlighet. Brandman. Brandman. Hitta. Hitta. Igen. Igen. Se. Se. Ring upp. Ring upp. Klocka. Klocka. Ton. Ton. Tidigt. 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 Bro. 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 Tå. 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 Ung. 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 Sylt. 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 Fotboll. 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 Fröken. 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 Skog. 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 Gaffel. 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 Kall. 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 Tidigt. Tidigt. Bro. Bro. Tå. Tå. Ung. Ung. Sylt. Sylt. Fotboll. Fotboll. Fröken. Fröken. Skog. Skog. Gaffel. Gaffel. Kall.
Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Hoppa. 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 Kvinna. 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 Djur. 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 Samla. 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 Inbjudan. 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 Håll. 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 Stol. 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 Sätta. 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 Mot. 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 Har på sig. Har på sig. Hoppa. Hoppa. Kvinna. Kvinna. Djur. Djur. Samla. Samla. Inbjudan. Inbjudan. Håll. Håll. Stol. Stol. Sätta. Sätta. Mot. Mot. Baka. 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 Katt. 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 Av. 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 Lång. Lång. Lång.
Lång. Polis. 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 Ljuv. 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 Räv. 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 Hungrig. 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 Familj. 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 Vegetabiliska. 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 Baka. Baka. Katt. Katt. Av. Av. Lång. Lång. Polis. Polis. Ljuv. Ljuv. Räv. Räv. Hungrig. Hungrig. Familj. Familj. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tunn. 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 Hög. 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 Ny. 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 Svart. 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 Tillbaka. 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 Golv. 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 Läsa. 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 Blomma. Blomma.
Blomma. Blomma. Middag. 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 Häst. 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 Dun. Dun. Hög. Hög. Ny. Ny. Svart. Svart. Tillbaka. Tillbaka. Golv. Golv. Läsa. Läsa. Blomma. Blomma. Middag. Middag. Häst. Häst. Bra. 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 Tvätta. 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 Fot. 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 Flytta. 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 Resa. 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 Tumme. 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 Moster. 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 Flygplan. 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 Linjal. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bra. Bra. Tvätta. Tvätta. Fot.
fot, flytta, flytta, resa, resa, tumme, tumme. Moster. Moster. Flygplan. Flygplan. Linjal. Linjal. Skaffa sig. Skaffa sig. Får. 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 Sväng. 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 Fläsk. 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 Betala. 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 Klar. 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 Post. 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 Hata. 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 Sjunga. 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 Ensam. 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 Tå. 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 Får. Får. Sväng. Sväng. Fläsk. Fläsk. Betala. Betala. Klar. Klar. Post. Post. Hata. Hata. Sjunga. Sjunga. Ensam. Ensam. Tå. Tå.
Go. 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 Skede. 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 Hjälte. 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 Smutsig. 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 Lögn. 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 Söt. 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 Passera. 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 Torr. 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 Mun. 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 Läkare. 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 Gå. Gå. Skede. Skede. Hjälte. Hjälte. Smutsig. Smutsig. Lögn. Lögn. Söt. Söt. Passera. Passera. Torr. Torr. Mun. Mun. Läkare. Läkare. Sax. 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 Volleyball. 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 Mygga. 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 Tror. Tror. Tror.
Tror. Studie. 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 Mynt. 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 Förmögenhet. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Ris. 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 Dal. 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 Sax. Sax. Volleyboll. Volleyboll. Mygga. Mygga. Tror. Tror. Studie. Studie. Mynt. Mynt. Förmögenhet. Förmögenhet. Tvärs över. Tvärs över. Ris. Ris. Dal. Dal. Bröd. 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 Billig. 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 Kniv. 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 Skjorta. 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 Räkna. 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 Dra. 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 Våt. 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 Suddgummi. Suddgummi.
Suddgummi. Suddgummi. Anlända. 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 Förlåt. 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 Bröd. Bröd. Billig. Billig. Kniv. Kniv. Skjorta. Skjorta. Räkna. Räkna. Dra. Dra. Våt. Våt. Suddgummi. Suddgummi. Anlända. Anlända. Förlåt. Förlåt. Snabbt. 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 Tillsammans. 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 Steka. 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 Blå. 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 Rök. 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 Mormor. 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 Hoppas. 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 Tand. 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 Flyga. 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 Trädgård. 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 Snabbt. Snabbt. Tillsammans. Tillsammans. Steka.
Steka. Blå. Blå. Rök. Rök. Mormor. Mormor. Hoppas. Hoppas. Tand. Tand. Flyga. Flyga. Trädgård. Trädgård. Galen. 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 Lektion. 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 Orm. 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 Sjuk. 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 Vatten. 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 Färsk. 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 Sjuksköterska. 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 Tacka. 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 Låg. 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 Både. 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 Galen. Galen. Lektion. Lektion. Orm. Orm. Sjuk. Sjuk. Vatten. Vatten. Färsk. Färsk. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Tacka. Tacka. Låg. Låg. Både. Både.
Dansa. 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 Bära. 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 Resten. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Stark. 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 Följ. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Byxor. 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 Stå. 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 Ägg. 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 Dansa. Dansa. Bära. Bära. Resten. Resten. Tycka om. Tycka om. Stark. Stark. Följ. Följ. Känna till. Känna till. Byxor. Byxor. Stå. Stå. Ägg. Ägg. Grå. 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 Blåsa. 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 Dyr. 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 Växa. Växa. Växa.
växa, barberar, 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 bild, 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 smörgås, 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 brorsan, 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 peppar, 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 dålig, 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 grå, grå, blåsa, blåsa, dyr, dyr, växa, växa, barberar, barberar, bild, bild, smörgås, smörgås, brorsan, brorsan, peppar, peppar, dålig, dålig, ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar, byta, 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 sköldpadda, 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 kyckling, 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 ut, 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 punkt, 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 molning, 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 mat, mat,
Mat. Mat. Förstå. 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 Seger. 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 Ha kvar. Ha kvar. Byta. Byta. Sköldpadda. Sköldpadda. Kyckling. Kyckling. Ut. Ut. Punkt. Punkt. Molning. Molning. Mat. Mat. Förstå. Förstå. Seger. Seger. B. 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 Vild. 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 Tala. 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 Prova. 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 Gris. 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 Fängelse. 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 Kust. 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 Beröm. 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 Snabb. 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 Efter. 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 B. B. Vild. Vild. Tala.
Tala. Prova. Prova. Gris. Gris. Fängelse. Fängelse. Kust. Kust. Beröm. Beröm. Snabb. Snabb. Efter. Efter. Skrika. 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 Skal. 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 Gråta. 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 Runda. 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 Plocka. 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 Gul. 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 Nötkött. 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 Springa. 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 Groda. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Skrika. Skrika. Skal. Skal. Gråta. Gråta. Runda. Runda. Plocka. Plocka. Gul. Gul. Nötkött. Nötkött. Springa. Springa. Groda. Groda. Kolla på. Kolla på.
Oroa. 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 Väder. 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 Drake. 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 Älskling. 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 Nu. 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 Kontanter. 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 Steg. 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 Växla. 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 Kläder. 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 Frukost. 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 Oroa. Oroa. Väder. Väder. Drake. Drake. Älskling. Älskling. Nu. Nu. Kontanter. Kontanter. Steg. Steg. Växla. Växla. Kläder. Kläder. Frukost. Frukost. Jobb. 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 Brun. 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 Väska. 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 Knä. Knä. Knä.
knä, bära, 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 kärlek, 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 bota, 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 anka, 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 gå, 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 lära, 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 jobb, jobb, brun, brun, väska, väska, knä, knä, bära, bära, kärlek, kärlek, bota, bota, anka, anka, gå, gå, lära, lära, socker, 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 runt, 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 mycket, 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 promenad, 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 ansikte, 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 kropp, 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 avsluta, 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 leende, leende,
Leende. Leende. Slips. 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 Minne. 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 Socker. Socker. Runt. Runt. Mycket. Mycket. Promenad. Promenad. Ansikte. Ansikte. Kropp. Kropp. Avsluta. Avsluta. Leende. Leende. Slips. Slips. Minne. Minne. Färg. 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 Skrivbord. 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 Blod. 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 Komma. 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 Rösta. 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 Svår. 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 Köpa. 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 Äta. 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 Hård. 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 Sitta. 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 Färg. Färg. Skrivbord. Skrivbord. Blod.
blod, komma, komma, rösta, rösta, svår, svår. Köpa. Köpa. Äta. Äta. Hård. Hård. Sitta. Sitta. Arm. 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 Fattig. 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 Ön. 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 Skicka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Farfar. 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 Öga. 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 Myra. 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 Kjol. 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 Armbåge. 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 Arm. Arm. Fattig. Fattig. Ön. Ön. Skicka. Skicka. Koka upp. Koka upp. Farfar. Farfar. Öga. Öga. Myra. Myra. Kjol. Kjol. Armbåge. Armbåge.
Tärningar. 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 Ful. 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 Besök. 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 Mjölk. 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 Sluta. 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 Kock. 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 Lyssna. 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 Hund. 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 Vilja. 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 Långsam. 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 Tärningar. Tärningar. Ful. Ful. Besök. Besök. Mjölk. Mjölk. Sluta. Sluta. Kock. Kock. Lyssna. Lyssna. Hund. Hund. Vilja. Vilja. Långsam. Långsam. Glädje. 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 Hud. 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 Vänta. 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 Meddelande. Meddelande. Meddelande.
Meddelande. Ledsen. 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 Lilla. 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 Falla. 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 Botten. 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 Äpple. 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 I. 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 Glädje. Glädje. Hud. Hud. Vänta. Vänta. Meddelande. Meddelande. Ledsen. Ledsen. Lilla. Lilla. Falla. Falla. Botten. Botten. Äpple. Äpple. I. I. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Behöver. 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 Ge. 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 Tryck. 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 Ringa. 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 Dotter. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Jaga. Jaga.
Jaga. Jaga. Skriva. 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 Läsa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Behöver. Behöver. Ge. Ge. Tryck. Tryck. Ringa. Ringa. Dotter. Dotter. Stanna kvar. Stanna kvar. Jaga. Jaga. Skriva. Skriva. Läsa. Läsa. Ha. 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 Hjälp. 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 Muskel. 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 Get. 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 Nacke. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Måltid. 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 Mage. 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 Fabrik. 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 Döda. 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 Ha. Ha. Hjälp. Hjälp. Muskel.
Muskel. Get. Get. Nacke. Nacke. Lära sig. Lära sig. Måltid. Måltid. Mage. Mage. Fabrik. Fabrik. Döda. Döda. Fråga. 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 Fylla. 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 Lärare. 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 Par. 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 Grön. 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 Bakåt. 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 Skratt. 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 Sälja. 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 Axel. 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 Chef. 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 Fråga. Fråga. Fylla. Fylla. Lärare. Lärare. Par. Par. Grön. Grön. Bakåt. Bakåt. Skratt. Skratt. Sälja. Sälja. Axel. Axel. Chef. Chef.
Bakom. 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 Modig. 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 Borsta. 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 Hatt. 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 Frånvarande. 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 Stor. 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 Häftigt. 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 Höger. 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 Närvarande. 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 Dröm. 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 Bakom. Bakom. Modig. Modig. Borsta. Borsta. Hatt. Hatt. Frånvarande. Frånvarande. Stor. Stor. Häftigt. Häftigt. Höger. Höger. Närvarande. Närvarande. Dröm. Dröm. Rena. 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 Blåsigt. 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 Simma. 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 Ben. Ben. Ben.
Ben. Farbror. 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 Anteckningsbok. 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 Stolthet. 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 Fisk. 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 Tandläkare. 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 Stövlar. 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 Rena. Rena. Blåsigt. Blåsigt. Simma. Simma. Ben. Ben. Farbror. Farbror. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Stolthet. Stolthet. Fisk. Fisk. Tandläkare. Tandläkare. Stövlar. Stövlar. Innan. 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 Tjock. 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 Små. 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 Lejon. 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 Kontrollera. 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 Bra. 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 Skära. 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 Kör. Kör.
Kör. Kör. Gruta. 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 Klassrum. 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 Innan. Innan. Tjock. Tjock. Små. Små. Lejon. Lejon. Kontrollera. Kontrollera. Bra. Bra. Skära. Skära. Kör. Kör. Gruta. Gruta. Klassrum. Klassrum. Fjäril. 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 Kort. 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 Prata. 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 Hacka. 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 Träffa. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Mus. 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 Elefant. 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 Schema. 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 Så. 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 Fjäril. Fjäril. Kort. Kort. Prata.
Prata. Hacka. Hacka. Träffa. Träffa. Gifta sig. Gifta sig. Mus. Mus. Elefant. Elefant. Schema. Schema. Zoo. Zoo. På. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hål. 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 Leva. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kanin. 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 Sur. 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 Öra. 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 Vän. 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 Rädsla. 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 På. På. Använda sig av. Använda sig av. Hål. Hål. Leva. Leva. Njut av. Njut av. Kanin. Kanin. Sur. Sur. Öra. Öra. Vän. Vän. Rädsla. Rädsla.
Björn. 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 Delfin. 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 Arg. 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 Mänsklig. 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 Dörr. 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 Tallrik. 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 Sova. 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 Dö. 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 Vakt. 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 Levande. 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 Björn. Björn. Delfin. Delfin. Arg. Arg. Mänsklig. Mänsklig. Dörr. Dörr. Tallrik. Tallrik. Sova. Sova. Dö. Dö. Vakt. Vakt. Levande. Levande.